Här sitter vi alltså i en skog och ska fira att vi har fått, hur många prenumeranter då Ludvig? Ja, över 500. Vilket inte är jättemycket, och det är ganska löjligt att sitta här och fira det, men... Fuck it. Den åker! Woo! 500 prenumeranter! Ska jag dricka ur? Ja, ja, ta en klunk nu. Fira nu för fasen. 500! Vad gör du? Jag bubblar upp i mig. Drick. Nej men så här, vi känner nu att vi har fått 500 följare på 5 år. Ha. Ja, inte jättemycket. Ha! Kul va? Hej då! Ja, nu har vi fått 500. Tjo! Åh! Oh, jag är på att... Jag spyr nästan. Jag gråter. Åh, jag spyr nästan. Vad hände? Vad konstigt. Kolla, jag är så rörd. 500 följare. Det här är det fina som har hänt mig.